Först av allt Lena, hjärtligt välkommen. Tack för det. Ja, förra måste i det och släpparvinnare för gruppevinnare till väl det mesta man kan få på Sjursen i flogbóltsväsen nu. Vi har vunnit allt som man kan vinna här. Vi har fyra gott till oss här. Vi har vunnit mjölkapsna, flärkapsna, släpparkapsna och FM nu. Nu vunnit det sista sättet 25-26. Det är lugnt som för jag sett en tjocka strik runt att det är det nästa bästa liv i färgen där. Simpelt, en reja strik runt där vi är bäst. Ja, hur var känslan så på det ena var det tinkaspel det att den här hade det jar. Ja, först när det snö var det synd tungt att spela, synd tungt att komma igång, men sista sätt säger alla det. Vi tar det bara ivskott, det har ett näckmål ivskott den här. Det hade man sa i stund och det och det ska vara roligare. Var det kanske synd roligare självt om det var avgörande. Tog det att vunnit jar till det rätt att det skulle vara. Ja, jag tycker att det var det. Så det har redan pressat dem att det måste vinna det så skulle det ha en chans. Och vi tar det rätt att på det så. Vi rockar med det vart här. Ja, det är ett hattarpunkt till din karriär som fotbollsspelare. Du prövar sin akvarium. Ja, det är liksom jag vunnit sån där ut i 88 år kan man göra. Ja, kan man säga det var ett comeback. Ja, och jag lägger stanna för framman ta att det ganska göra ordentligt just nu. Ja, visst jag får så ganska. Man tänker det. Ja, jag vet. Eller för hjärtligt lucka. Tack för det.